Nästa. Som sagt innan, vi ska leta efter variabel som har två olika tecken. Så om ni tittar på vad jag ringer in då. Jag har minus där, plus där. Okej? Okay? Och samtidigt, de ska vara lika. Så vi ska tvinga den att de ska vara lika. Så jag har två där, så jag måste ha två här också. För att göra det så jag multiplicerar alla termer i ett. Första ekvationen med två. Så har vi i andra termen då, så har vi 6x. Subtraherar 2i. Adderar med 14. Är lika med 0. Så har vi x. Adderar med 2i. Minus 7. Är lika med 0. Adderar vi den så får vi 0. Har vi 7x. Adderar med 7. Är lika med 0. Subtraherar med 7. Båda led. Så har vi 7x. Är lika med negativ 7. Dividerar med 7. Dividerar med 7. Så har vi x. Är lika med negativ 1. Så har vi x är lika med negativ 1. För i kan vi använda den andra. Så har vi x. Adderar med 2i. Så tar vi med 7 är lika med 0. X är negativ 1. Adderar med 2i. Minus 7 är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med, adderar båda led med 8. Sorry. Så den här blir 0. Så har vi 2i är lika med 8. Dividerar båda led med 2. Så den här är 1. Så har vi i är lika med 4. Så i är lika med 4. Okej? I b, lite kanske svårare. Vi hittar ingen positiv eller negativ. Antingen både positiva och antingen negativa. Så det går inte. Vad vi kan göra är att vi ska tvinga en av dem som blir positiv och en av dem blir negativ. Och samtidigt den ska vara samma constant coefficient. Så här. Om vi multiplicerar det med, jag ska inte ha grön. Jag ska ta blå istället. Om jag multiplicerar den här med 3 inte 6, 3 och sen den här med negativ 2. Vad blir det? Så här. Så har vi 6x, så tar vi 9i, minus 15 är lika med 0. Så negativ 6x plus 10i minus, eller plus igen då, 14 är lika med 0. Och då är jag redo att addera. Den här är 0. Så är jag bara i kvar där. Och sen plus 3 är lika med 0. Så minus 3 där, minus 3. Så i är lika med, den här är 0, negativ 3. Så har vi x, vi ska lösa den. Och i är lika med negativ 3. Okej? Och då kan vi använda vilket som, men det enklaste är ju 2x egentligen. Så använder vi 2x. 2x minus 3i, 3, multiplicerar med negativ 3. Så 3 med 5 är lika med 0. Så 2x minus, plus 9 minus 5 är lika med 0. Då blir det positiv 4 är lika med 0. Så 3 båda led med 4. Den här är 0 nu, så har vi 2x är lika med negativ 4. Och sen dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med negativ 2. Så har vi negativ 2 där.